Idrotten är fantastisk och igår så delades ut ett fotbollspris. Ja, det handlar om att organisationen Bollyhop i Linköping, de får ju unga utsatta tjejer i områden där det kan vara lite knepigt och ja. Ja, det är Ella Karlsson och så här. Kalifi fick priset av Ingvar Karlsson. Det är flickor i utsatta områden eller känsliga områden som träffas och integreras. Och igår kväll delades att stiftelsen Sverige United ut detta pris. Och stort grattis till dem. Ja, men idrotten är verkligen bra när det handlar om integration. Det är en av de grejerna som funkar bäst. Ja, det har en rolig filmnyhet också. Det är Arnold Schwarzenegger, den gamla muskel- och gubben och politikern. Han får en roll i långfilmversionen av Kung Fury. Ja, och det roliga med det här... David Sandbergs film ju. Ja, men precis. Och den filmen med samma namn kom 2015 och har visats 40 miljoner gånger på nätet. Och långfilmen den görs i samma, ska vi säga, 80-tals anda. Ja, det gör den. Ja, och det är ett par... höjdare till, David Hasselhoff, om ni kommer ihåg honom. Han sprang på stranden där. Och Michael Fassbender får också en roll. Kan ju bara bli bra. Vilket gäng. Lite brudar på det där bara, så blir det trevligt. David Sandberg, säger vi.